designed it just because you designed it, you know. Vi här i Spectre is husbiologi, alla våra produkter är baserade på termoplankton. Och det är uppbyggt av en unik spa-ingrediens som hjälper att förnya huden och ger en väldigt ung och hälsosam hud. Dagens idag så ser huden yngre och hälsosammare ut. Alla våra... Something, yeah, we don't care. Gör att män och kvinnor får en hemma spa-upplevelse. Okay. Wow!